Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny extra video igen. Jag vet att det kanske blir extra videos ibland, men idag ska jag vi söker på något. Och vi ska söka på mat, för vet ni vad som händer? Nu ska vi söka på det. Mat. Och så. Ja. Någonting. Ja. Här. Och så ska vi klicka in på bilder. Vad händer då? Det får vi veta nu. Vad är det här? Mattor! Varför kommer det fram mattor? Vad är det här för matta? Konstig matta. Lila. Nej. Nej. Dörrmatta. I allting. Here I am. Med mat. Eller vad fan. Det här är väl inte mat. Det är ju mattor. Jag sökte ju på mat. Det ska ju komma fram mat. Här är lite mat i alla fall. Pannkakor. Hamburgare. Lite mat kommer faktiskt fram och söker på det. Men jag undrar varför det kommer mattor. Jag ska berätta varför. Jo, för att det är på engelska, Google. Ja, ni ser. Om ni ser det, för jag sökte på mat. Det har ju aldrig kommit fram förr. Nej. Så, det är lite nytt då. Ja, ja, perfekt. Så, det här enda jag vet om som är svensk som jag sökt på. Som är väldigt konstigt just nu som jag vet om. Kommentera vad jag mer ska söka om på internet en annan gång. Så ses vi en annan gång. Gilla, kommentera på det. Ses vi en annan gång. Hej då!